Hej och välkomna ska det vara till ett helt nytt avsnitt här på min kanal. Jajamän, välkomna ska det vara till en nedgrävd quarry. Jajamän, här är min första quarry, här är min andra quarry. Och min första quarry funkade inte riktigt som den skulle. Tanken var ju att den skulle tömma ut allting från den här kistan till den här trashcannen. Så att i den här trashcannen så skulle ju allting slängas som jag inte ville ha. Typ sånt som inte skulle gå in i den här kistan. Men allt sånt gick in i den här kistan. Dirt, cobblestone som smältes till sten och sten som smältes till circuit plates. Så den fick verkligen allting som jag inte ville ha. Vilket innebar då till slut att jag fick nästan ingenting som jag faktiskt ville ha. Jag fick nästan ingen metall whatsoever. Här har vi glömt en stack med copper ore. Och massa appetite, de tar vi med oss också. Så jag var tvungen att sätta upp en ny quarry här i natt någon gång. Och den är här borta. En lite mindre quarry. Men jag gjorde ett annat kistsystem så att alla sakerna skulle bevaras. Jag tänkte så här, jag kör det här gamla hedliga kistsystemet och så slänger jag ingenting. Och sen får det bli som det blir. Och som ni ser här så är det rätt mycket sten. Därför att det är tomt här för att det förflyttas hela tiden till kistan längst bort här. Och nu har jag tagit bort den här som satt där. Men här är alla göttigheter. Och med alla de här charged och icke-charged quartzkristallerna här så kan vi ju göra en jäkla massa till ME-systemet som vi började på. Och vi har fått massa drönare och massa prinsessor, vilket är lite ballt ifall vi ska börja göra saker med sten eller ja, bin helt enkelt. Vi har fått massa gems, vi har inte fått några diamanter dock, men vi har fått en sju helsikes massa ore. Vi har 4,5 stack iron ore, 6 stackar copper, massa tin, massa lead. Här går en ko, vi kan putta ner den i quarryn. Vad elakt, vi har fått en jättemassa aluminium. Vi har fått 2,5 stack aluminium. Så det är sånt vi kan lägga ner och smälta i våran Tinkers Construct, ni vet. Tinkers ugnen där hemma. Så att då kan vi göra lite bättre arm eller bättre verktyg. Vilket vi bör göra. Och Yellowrite ore har vi fått massvis av. Vilket är underbart, för då kan vi ta och göra bränsle till våran... till våran kärnreaktor. Nej, inte kärnreaktor, men reaktor där hemma i alla fall. Så är det med det. Och den här kornen var typ hälften så stor som den här. Ni ser det att den är mycket, mycket, mycket tunnare. Det var bara för att jag ville att hela skulle bli klar. Men jag ska sätta ut en ny korg efter detta avsnittet. Så tänkte jag att jag skulle sätta den bredvid den här kornen åt detta hållet här kanske. Så att jag får upp lite mer stuff and things. Jag fick inte upp någon Dragonite. Dragonite för Pokémon. Nu är jag inne på Pokémon-tänket här. Draconium heter det, va? Draconium. Som den här kistan är gjord av. Draconic chest. Draconic. Vilka jävla udda namn alltså. Vi behöver sån här fan, jag måste kolla vad det heter. Draconium ore, vi behöver massa sånt. Men det finns massa i the end. Men då måste vi först döda draken. Och jag är lite osäker på när vi ska döda draken. Jag tror vi ska göra det ganska snart. Jag tar och tar med mig lite saker hem. Och påbörjar våran... Vad behöver vi ens till den där? Vad behöver vi ens till våran armor suit? Armor. Här. Jo, vi ska nog döda draken snart, så då kan vi hämta massa draconium ore i the end. Här, så kan man göra den och så kan man göra den. Man kan alltså använda saker från Ender IO och man kan använda saker från Mechanism. Och Industrial Craft 2. Ah! Vilket är lättast då? Det känns väl nästan lite som att det här är lättast, va? Det känns nästan så. Ja, men vi gör det via Ender IO. Det blir inte så jävla mäckigt. Vad behövde vi då? Då behövde vi järn. Vi behöver guld, redstone och copper. Vad konstigt. Fick ingen redstone och ingen lapis. Ah, ja. Ska vi se här. Vi behövde guld. Guld har vi inte fått den heller. Vad märkligt. Mycket, mycket märkligt.
Vi lägger i det så här, bort med den här skiten här. Och sen tar vi med oss lite järn hem. Because why not? Vi tar med oss lite, ja vi kan ta med oss lite koppar, kan vi smälta det också. LED. Så, får jag sluta med det. Jag ska ta med den här lilla kistan också. Draconic chest. Så att det kan smälta allt i yberfart. Och bam! Har vi någonting? Ja, den håller på att tömma sig fortfarande här. Det gör ingenting. Vi kan tömma den sen. Men hallå? Jaha, okej. Okay. Never mind. Det var fullt. Vi slänger de där två. Så. Och så åker vi hem. En rolig sak som hände i natt när jag skulle åka hem via en sån här portal. Vilken var det egentligen? Det var den här portalen här tror jag. Då spånade jag mitt i Jinx Tinker's Construct ugn. Så att det står en stor sån här portalframe i hans ugn. Vilket var lite udda. Nu är det att skifta igen och så är det. Vilket var väldigt, väldigt udda att den spånade just där. Jag hoppas att vi spånar någon annan. Nej, nu spånade vi bredvid. Alltså, shit. Hela hans... Ah, han har tagit bort den nu. Där ser du att det är ett litet hål där i. Där spånade den sist gången. Kolla här. Och här spånar den nu. Varför spånar de alltid hos han? Oj, vad är det här för någonting? What is this? Kolla på den här lilla människan. Eller vad är det för någonting? Ah! Okej, okay, han var elak. Vi får slå han uppifrån. Så ja. Oj, jäklar vad mycket. Det måste vi ha. Vi måste ha de här grejerna. Eller måste vi det? Ja, det vill vi ha. Hur tar vi bort? Vi måste slänga någonting här då. En hamburgare. Kan vi Du, zombie, du får en hamburgare. Nej, vi kan slänga dem här. Plopp. Här, ta dem där. Så där. Nej, det var mer saker. Vad droppar han för mer saker? Vi slänger någonting annat. Något som vi inte vill ha. Vad vill vi inte ha för någonting? Aluminiumingott, det vill vi ha. Vi vill inte ha... Nej, den här hamburgaren ser... Oh. Hamburgaren är gott, vi slänger de där blå grejerna där. Så. Oh. Hopp. Vad är det för någonting? Det är... Vad Ender Fragments? Behöver vi det någonting? R. Kan man... Ah, ja. Vi sparar dem. Vad var det vi skulle göra? Vi skulle ta ner den här portalen. För... det var inte meningen att spana den här. Om jag tar bort den här nu, då försvinner portalen, va? Jajamän. Kan du dö, zombie? Bara själv dö. Så. Han är säkert asstark, så jag dör väl på ett slag ifall han träffar mig. Nej, kanske inte ett slag. Men... vad springer han nu, eller vad händer? Dö. Så. Jag ska få bort hela den här så inte Jinx ser att jag har varit här igen. Så han ser väl det kanske på blocken som ligger här i och för sig. Så där. Så ja. Nu åker vi hem och så börjar vi på våran sån här armor. Vad heter det? Power suit, armor power suit. Armor power suit. Heter det så? Vi döper inte det. Den heter så mycket som power armor. Power armor. You go power. Vad är det där? Det spånar alltid massa djur nere i min källare här. Där. Så stoppar vi den där. Och sen behöver vi lite... Vi kan lägga i lite ström här. Plup, plup, plup. Så där. Nere med er. Så där nu, på, nu tillverkar den massa ström här. Ser jag. Då lägger vi på... Så. Jag ska slänga allting i den här kistan sen. Det är bara att det tar sån jäkla tid, va? Jag vet inte. Jag har inte kommit på något bra sätt att slänga det på ett effektivt sätt än. Så jag kan liksom inte... Alltså i vanilla Minecraft så kan man hålla inne kontroll och trycka på Q. Då slänger man ut sakerna. Eller... Och trycker man bara på Q här nu så slänger man en och en. Jag vill kunna slänga hela stackar i moddat Minecraft. Jag vet inte riktigt hur man får till det där. Vilket är lite störande. Så dumpar vi de här sakerna. Plup, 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 plup. Plup, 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 plup. Plup, plup. Så. Nu ska vi ta och börja med våran power armor. Go, go, power rangers. Oj.
Power Rangers var ju för övrigt någonting som jag kollade på. Men vad händer? Heter Armor? Så. Power Rangers var ju någonting jag kollade på när jag var yngre. Du, vi måste ha en sån här Power Armor Tinker Table. Då ska vi se. Då kan man göra det med mekanism, industrial craft och med thermal expansion. What is the easiest way? Den här tror jag är den lättaste vägen att göra det på. Vi gör så. Boom. En sån. Och sen behöver vi en... Nej, det behöver vi inte. Vi behöver en sån här. Boom. Färdig. Det här är så sjukt lätt. Alltså lätt att jobba. Nej, vänta nu. Elektrum ingot behöver vi. Det har vi. Har vi det? Ja, det hade vi. Oh. Vilken tur. Åh nej. Den här buggar. Så. Ge mig den här. Vi behöver en sån där också. Bonk. Färdigt. Jag älskar MS-systemet för det är så sjukt lätt att jobba med det här. Så, färdigt. Det är ju helt crazy bananas vad lätt det går att göra. Vi måste ha ett litet rum för detta, måste vi inte det? Ska vi vara här uppe så länge? Nej, det vill vi inte. Vi vill inte vara här uppe så länge. Vi vill ha ett litet rum för det här. Ett litet hemligt rum. Det hade jag en gång på server. Ett litet, litet hemligt rum för Power Armor. Vi kan ta och bygga det rätt in här då. Vi gör ett litet, litet rum här så länge. Oj, här är en sån här... ja, skitaksamma. Har vi något? Vi måste lysa upp här lite. Sådär. Lite fackles. Sen måste vi fixa till väggarna och så, men vi tar det sen. Nu vill du bara få upp sakerna. Så där. Nice, där. Sen så måste vi ha en jäkla massa saker. Vi måste först ha armoren. Och den gör man så här. Vi tar och gör en basic. Nej, vi har inga gold nuggets. Oh no, we have no gold nuggets. Gold. Och vi har bara en guld. Vad är det här? What? Ska vi se ifall vi har mer guld upp i våran Tinker's Construct grej här. Finns det guld i dig? Finns det guld i dig? Det finns... Åh, oh, herregud. Det finns 4 ingots. Jag vet inte om det kommer räcka. Jag tar en liten paus här, så återkommer vi när jag har hittat lite mer guld, tror jag faktiskt. Så där, då har vi tillverkat lite mer guld. Vi har fixat massa gold nuggets och vi har gjort massa sådana här basic capacitors. Vi behöver alltså 2 basic capacitors till varje del. Är det så? Har jag räknat rätt då? Då har vi 4 delar, eller hur? Då behöver vi en myssa. Och sen behöver vi... vad hände nu? Där. En chest. Där det här. Sen behöver vi... ett par byxor. Vart är byxorna? Där, ja. Tack så mycket, tack så mycket. Så. Bam. Och så behöver vi ett par dojor. Sås. Very, very nice. Nu, gott folk, så lägger man in de dojorna här i. Eller ja, man lägger in vad som helst här i. Eller rättare sagt, så länge man har dem i sitt inventory så ser man dem här i. Om jag till exempel hade tagit och slängt ut min hjälm här nu, då hade jag inte sett hjälmen. Så där ska vi se vad som behövs. Det behövs en jäkla massa saker här för mig. Vi behöver... Åh, herregud. Vi behöver massa saker för att kunna tillverka de här grejerna. Jag vet att man kan sätta på sådana här slowfall och grejer. Här till exempel. Parachute. Då behöver vi ha 2 stycken parachutes installed. Om vi vill ha en glider eller jetpack så måste vi ha 4 stycken ion thrusters installed. Vi behöver göra massvis med saker här. Och vi vill naturligtvis ha en väldigt bra sköld. Apiarist armor, den är mot bin. Mot djungelbin och sånt som sticker och poisoneras och skit. Heatsink, a thick layer of plating to soak up heat. Energy shield. Alltså det är bra sköldar och så här. Men desto mer saker man trycker på sin armor så här, desto tyngre blir den. Och desto långsammare kan man flyga etc. etc. Vad behöver vi? Åh, jäklar vad mycket saker man kan sätta på. Water tank, environment, cooling systems. Det här är ifall man ska kunna hoppa in i grejen att en sån här blir ju ganska varm, va? Så ska man hoppa in i nether, då blir det rätt hänt att man blir
overheated. Så man måste ha ett coolingsystem i det. Men vi kan ju börja med att se vad som händer. Vi vill inte ha den där. Vi vill ha swim boost. Den vill vi definitivt ha. Vi kollar vad vi behöver för att kunna göra en Ion Thrusters och Solenoids. Ion Thrusters och Solenoids. Ion Thrusters. Då behöver vi... Oh my god. So much stuff. Vibrant alloy. Basic machine casing. Electrum. Vi behöver force shield. Oh my gosh. Aj, aj, aj. Man skulle kunna säga att vi började på våra power armors ut idag. Vi lär ju inte slutföra den just idag. Och nej, det är de här vi behöver guld till, va? Ja, gold cables eller pulsating iron. Eller, jaha, så kan man också göra dem. Wow. Copper och silver, det är ju ett jättebilligt sätt. Det har jag massvis av, tror jag. Vi kollar. Solenoid. Solenoid. Såna. Och för att göra solenoids eller såna där wiring så behövde man... Det här har jag ju mängder av. Eller ja, mängder och mängder. Jag har mängder koppar snart. Här i. Jag tar med er och så lägger jag det er i kistan för att ni behövs inte. Eller rättare sagt i ME-systemet för ni behövs inte här längre. Sådär. Så lägger vi i dem så. Och sen tar vi dem. Uh-oh. Det är fullt. Jag har bara två stycken såna här drives i ME-systemet så de är redan fulla här. Jag måste fixa mer drives. Ingen fara på taket. Men vi behöver göra i alla fall wiring. Ska vi se om vi kunde göra mer nu. Eller om det är silvret som är slut. Wiring. Så. Ja, just det. Vi kunde göra mer wiring. Awesome. Jag har mängder silver. Jag har typ 600. Ja, det står där uppe. 600 silver. Så här kan vi göra. Och så kan vi göra solenoids. Solenoids. Det var ju för ett tag sedan jag höll på med detta med armor power suiten faktiskt. Här behöver vi energetic alloy. Hur får man det då? Man behöver en alloy smälter. Har jag en alloy smälter? Nej, det har jag faktiskt inte. Jag har ingen alloy smälter. Sen behöver man guld också, såg jag där. Och det här då? Vad är det här? Basic control. Då behöver man metall. Åh, vad mycket konstigheter. Åh, fast det här osmium ingot, det har jag sjukt mycket av. Jag har sjukt mycket osmium ingot, men man behöver redstone också. Men jag borde göra en sån här metallurgic infuser så att jag kan göra alla mina osmium ingot till såna där. Och så behöver vi... Ja, men det här är lätt det billigaste så slipper jag använda guld. Och det här är bara jobbigt. Jag får fixa en sån här metallurgic... Metallurgik heter det så. Metallurgik. Oj, hur stav jag? Metallurgik. Metallur. Där har vi den. Infuser. Mekanism. Jag hoppas att den här tar RF. Ja, det gör den faktiskt. Awesome. Den var fan med billig att göra. Tycker vi om. Det gillar vi. Då behöver vi ett par furnaces. Kan göra ett par stycken såna här. Lägger vi in dem så. Plupp. Sen behöver vi ett par... inget par alls. Vi gör en sån. Så. Färdig. Nu ska vi säga RF. Jag hoppas den tar RF här nu då. Så att det blir easy peasy lemon squeezy. Bang! Funkar du? Åh, vad göttans! Då behöver vi osmium. Osmium. Bam! Och sen behöver vi redstone. Så. Tackar. Nu är Reimdahl tillbaka på servern. Välkommen tillbaka. Reimdahl är för övrigt ny på servern. Han har varit med i flera servrar förut. Men just här är han ny. Åh nej, vänta nu. Ah! Den behöver redstone för att funka. Vad coolt. Okej. Okay. Oh, jag har inte hållit på med den här mekanismmodden förut. Shit, vad enkelt det var. Var det bara så? Var det bara så? Armor. Nu ska vi kolla vad vi behövde till den där. Vad var det? Solenoid var det. Solenoid. Då behövde man iron plates eller iron.
Man behöver ha en sån här hammare oavsett. Kan man inte fixa det på ett bättre sätt? Jo, där. Metal press. Är detta också i... Är detta också i... Mekanism. Metal press. Jag vill ha det automatiserat liksom. Metal press. Nej, stavar jag nu. Metal press, där har vi den. Nej. Vänta nu. Press. Är det den här? Metal press. Men skojar du eller? Iron plate. Vilket var det nu? Det var i immersive engineering. Det står ju här metal press. Metal press. Nej, det finns ingen. What? Ja, då får jag använda hammare då. Det går lika bra det med. Skitsak samma. Jag ska i alla fall ta och fixa till alla de här sakerna som behövs. För det var mycket mer än vad jag hade, än vad jag kom ihåg. Alltså Ion Thruster. Bara den här lilla jäkeln. En sån liten jäkel kräver ju hur mycket saker som helst. Och Ender Pearls. Jag måste skaffa så mycket Ender Pearls. Jag har ju verkligen inte Ender Pearls. Jag har 31 Ender Pearls. Det är not enough. Det är alldeles för lite. Så jag måste skaffa mycket mer Ender Pearls. Vi måste verkligen till det ändå döda draken alltså, känner jag. Så vi kan få automatisera sådana saker. De här är mogna, ja. Awesome, då tar vi dig. Er, så får jag lite mera Ender Pearls. Jag måste hitta ett bra sätt på att fixa Ender Pearls och sådana saker så att vi kan få göra klart våran utrustning. 7 stycken seeds. Bam, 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 bam. Sådär. Så, gott folk! Men jag ska ta och fixa allting sånt här så ska vi ta och istället i nästa avsnitt kolla lite på när jag sätter in dem och se hur det blir. För det här blir alldeles för långdraget om vi ska bygga hela den här i ett avsnitt. Men gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera, prenumerera och kika in morgondagens avsnitt här på kanalen. Så ses vi helt enkelt då. Ha det gott! Hej då!